läser spelet bra. Då rullar vi igång. Domaren blåser där. Så. Edsbyn med bollen. Kommer ett lyft direkt. Vi har Müller, Århammar, Selin. De tre första. Oj! Oj, oj, vilket skott! Vilken rökare! Riktig rackarrökare! Jajamensan. Mittbena på målvakten. Ja. Den sitter i taket. Han har ett bra skott, Müller. Århammar. Ryster. Till Selin. Farligt. Och där är det mål! Det är mål igen. Fint spelat. Ja, det är ett enastående framspel. Bollen gick som på ett snöre. Vackert spelat. 2-0 Tellus. Oj, oj, oj. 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 Vilken räddning av Örengård. Och här kommer Selin. Friläge. Oj. Ingen misstag. Han sätter den i krysset. Han gör precis det han ska. Lite orättvist kan man väl tycka. Edsbyn har pressat på. Haft flera nästan chanser. Och sen hade de den där riktigt farliga chansen där SMK fick skjuta från straffpunkten ungefär. Och Örengård reflexräddar. Någon Tellus-försvarare vispar iväg bollen till Selin som... Det blir inte ens ett skott utan det blir Müller som nyper den bollen, passar inte Mölse, som gör mål! De gör mål på varianten. Det var nog inte många som trodde på en variant där. Nej, det gjorde de inte. Inte vi och förmodligen inte Edsbyn. Nej, i och med att de har ställt upp med hela laget på som skyttar och så gör de en variant. Fräckt. Mölse. Han kommer långt igenom. Oj. Skott. Till Müller. Och den sitter. Snabbt skott. De släppte igenom dem alldeles för långt ner på högersidan och han kan ju med lätthet utan något som helst problem lägga in den i mitten där kompisen står och smackar rakt in i mål. Ja. Där så kan man säga att de backar för långt. Ja, så där, i det sammanhanget. Så där får man inte spela. Det har man inte råd med. Så kan vi ju informera här. De som av alla våra tv-tittare som har GT76 intresse också. Jaha, där blev det 5-1. Precis. Mitt innan jag skulle prata om GT76-matchen. Edsbyn. Det var väl precis vad de behövde, Edsbyn, ja, det för var att det. Hålla någon slags liv i det här. Verkligen. Och det är inte över förrän det är över. Nej. 5-1. Det jag skulle säga var att GT76 har reducerat i slutet av matchen till 4-3 och det är... Där tar det stopp. Edsbyn skjuter. Örengård räddar. Han är duktig, Örengård. Långt utkast. Och Selin får till en passning och det är Fridén som avslutar. Ja, det är mål. Och Ekmark som petar in returen. Det är mål igen. Då har vi 6-1. Och var det inte punktering innan så är det definitivt nu. Ja, men så är det ju. Och ja. Det är väl Örengårds mål imorgon klockan 14. Även den matchen livesänds såklart. I GT76 Play. Ja, precis. Den match, skillnaden är att den matchen spelas utomhus. Här på Gubbängens IP. Eftersom Djurgården möter Surte inne i hallen. Ungefär samtidigt.
Och förutom husmatchens del så hoppas vi då naturligtvis på en klarblå himmel. Och där är matchen över. Vad sa du? En klarblå himmel? En klarblå himmel hoppas vi på imorgon. Ja. På utematchen. Regn är inget vidare. Nej, inte för bandy överhuvudtaget, men inte för en livesändning heller. Nej. Ha. Så ja. Tellerspelarna är såklart jättenöjda. De åker hem och firar med 6-1. Och GT76 Play har som vanligt levererat en toppsändning. Självklart, självklart. Två toppsändningar i rad. Här samma dag. Det är ett hårt jobb, men ja, med rutin då fixar man det. Ja, trots små medel. Precis. Men ja. Sånt där som soundcheck och sånt, det är bra att man kan göra det. Ja. Ja, men vad bra då. Vi får väl tacka för visat intresse. Kan tänka mig att det var ett par hundra som såg matchen. Åtminstone. Minst. Tack så jättemycket alla och ha en trevlig kväll. Tack ska ni ha. Hej.